I can't bear the seat. You claim it was my fault, but I know it was you still hiding the truth. Hej allihopa och välkomna till J's hörna. Det var ju ett tag sedan som jag bloggade, videobloggade. Och beroende, jag har ju fått en ny kamera som ni vet. Och jag filmade med CP-effekt. Och den filmen blev väldigt stor, kan jag tala om för er. Det blev nästan 1 GB, tror jag. Ja, någonting sånt. Och jag vet inte varför det blev så, men förmodligen är det för att det var för CP-effekten. Jag hoppas på det, så att det inte blir sådana stora filer. Och sen skulle jag konvertera ner den filen. Men då blev jag så grynig och dålig i och med att jag satt så långt bort. För jag kanske måste konvertera om nu igen. Och så, men då kanske det blir bättre. Jo, vi håller ju på att göra radioprogram på ljudstudion. Och det är nästan färdigt. Allting är nästan färdigt för att vi ska börja spela in radioprogrammet. För att vi har gjort reklam, vi har gjort jinglar, signaturer och så här. När det börjar och när vi ska byta ämne och så är det en liten signal eller så, en liten melodi. Och vi har valt ut vilken musik vi ska ha. Det är klart. Så ska vi köra efter ett körschema för att själva radioprogrammet spelas in som en livesändning, så att det blir alltså inga avbrott eller någonting, utan man spelar in allting i löpande följd. Och det ska vi förhoppningsvis kunna börja med efter lovet, för att nu är det som sagt påsklov då tydligen. Och det fick ju en liten dålig start, mitt lov i alla fall. Det började väldigt tragiskt. Det är ju som sagt min faster som har gått bort då, som många kanske redan har greppat. Det är ju mycket sorgligt faktiskt, tycker jag. Speciellt på det sättet som hon gick bort. Det hade varit kanske annorlunda om hon bara hade somnat in, som man säger. Vi som lever kvar, och speciellt hennes barn och så, man undrar ju vad händer nu. Det är ju nu liksom, F-livet går ju vidare för oss andra, menar jag. Vi får ju bara liksom bearbeta det och sedan liksom gå vidare och ja, hoppas på att vi har varandra ett tag till. Men sen är det ju som jag sa att vi alla förbereder oss, speciellt jag som är så ung och förhoppningsvis ska leva många år till, så kommer man ju säkert vara med om många dödsfall i familjen och så. Så att man är ju ändå förberedd. På ett sätt är man ju förberedd, men ändå är det så chockande och så ofattbart när det väl händer. Min morbror bor ju här just nu tillfälligt, för att han studerar ju på universitetet, och då har de en speciell uppgift som de gör nu. Så att han är faktiskt i skolan nu faktiskt, nu när detta spelas in. Klockan är 7, så att det är längsta dagen. Fast det är klart att vi kan komma hem snart bara. Jag och T har haft lite möte, ska man säga. Eller ja, det låter lite konstigt kanske. Men ja, lite konferens eller så. Angående bloggen. Och den här gången är det faktiskt marknadsföring som vi har pratat om. Vilket är väldigt roligt att vi tänker på det också. Och det är ni där ute vi pratar om, alltså ni som tittar på allt det här och följer oss, hoppas vi. Ni som kanske fortfarande följer oss sedan vi började. Det finns kanske några trogna själva kvar och en hel del nya, vilket är roligt. Vi har ju, som ni vet, vi håller ju på hela tiden att fråga vad ni tycker vi ska göra och så här. Men nu har vi alltså ställt oss frågan hur vi ska nå ut till er alla. Alltså vi har ju använt lite oss av Facebook, och vi har ju en egen grupp på Facebook som man kan bli medlem i. Det händer ju visserligen inte så mycket där, och vi vet egentligen inte varför vi har den. Men det var ju någonting som slog slint i huvudet där den dagen. Ja, annars i veckan då... vi har ju ett stort projekt som vi ska göra nu i rörlig bild, och det är att vi ska producera en film
Och då tycker ni ju att det låter ju väldigt enkelt egentligen med att vi gör film nu. Bara nu gör jag ju ett inlägg här, videoinspelning. Men det ska faktiskt vara lite komplicerat än så. Det ska vara, ja, det ska vara rätt mycket. Och jag är en ganska skapande person. Så att jag, det är inte många som vet det, men jag skriver en hel del. Och nu har man jobbat med manus och sedan så ska man försöka lägga ihop en produktion. Man ska skaffa skådespelare, alltså folk som ska spela de här rollerna. Hittills så är det 5 personer, tror jag. Ja, 5 personer. Kan bli en till, 6 personer. Så ska man ha 6 olika personer som ska vara med i den här. Och den får vara, ja, den får vara lite mer än 5 minuter. Men den ska vara liksom mellan 3 och 5 minuter, har vi sagt. Ja, jag hoppas att ni mår bra och att jag mår ändå liksom faktiskt ändå ganska bra, tanke på omständigheterna. Och nu går vi vidare och nu ser vi fram emot ett lov. Det blir ju lite vaka och såna grejer då för mig lite grann, men lite roligt ska man väl ändå försöka ha. Det måste jag ha. Och snart så händer det roliga, mer roliga grejer. Och det blir vår. Och sen blir det sommar. Och ja, vi ska ha så roligt. Förhoppningsvis. Mm.